Ja, hallo, det er Bjørn. Hallo? Hallo, lilla gumman. Jävla visi. Fan, vitkongen ska skära av din kuk i det äckliga lilla råtta. Det stinker. Fan, får du mardrömma jag. Sudde? Är det dig? Är det Sudde Abrahamsson? Det är Abrahamsson. Private Abrahamsson at your service. Sen hört! Fan, jag är så jävla full. Är du på Faktorama nu? Du hörs väldigt full ut. Ja. Karl-Johan suger en kuk som bara horar med granat och kan pöka eller natt. Fan, Björn. Vietnam. Fuckings Viet. Jävla nam. Jag var där. Ja, du var i Vietnam. Jag var där. Jag var i Vietnam. 42 confirmed kills, Björn. Till hot! 42 guxella tog jag livet av. Jag var skjuten 8 gånger, fan. Jag gick ned över första gången. Jag gick ned över Da Nang River en natt med min patrull. Och moskitos överallt. Fuktig som en finsk sauna. Helvete på jord. Min jävla kompis från Minnesota, Steve Ryan Peterson, scoutar i front. Fy fan. Och med ett så bryts stillet av en tripwire som går av. Och fy fan, Stevies kropp blir slängt 10-20 meter upp i luften. Och jag löper bort till honom. Och han skriker. Aah! Det ser ut som ett jävla Tex-Mex-måltid som gick åt helvete. Hans invålar rinner ut på djungelgrunden. Han dör. Det är 2 sekunder. Uff. Sudde, hvordan är det egentligen att drepa en man? Första gången, Björte. Första gången är det ett helvete. Men efteråt så är det en dans. Närmast en ballett. En dödsballett. Man tänker ingenting. Man följer ingenting. Man känner ingenting. För efteråt, fan. Elvis så fick vi hasch och heroin för att glömma. Fy sön, alltså. Fan. Men du, varför ringte du mig egentligen? Jag har egentligen inte tid att snacka nu. Ja, men varför fan plockar du upp telefonen där för helvete? Jag är så ensam, så himla ensam. Jag sitter här med min pistol. Jag orkar inte om de här jävla mardrömmarna. Visst du säger att jag ska skjuta mig så gör jag det, Björte. Nej. Lägg nu väck pistolen. Ah. Du har ju massor att leva för, du Sudde. Jobben på Faktorama har du. Och... Faktorama. Nu ställer en massa frågor om hur många tamponger man brukar och hur mycket krokanis man käkar i löpet av en jävla vecka. Ja, fy fan. Hur du, hörru. Jag laddar och kockar min pistol och dricker en flaska Jack Daniels till. Nu ska jag se på Big Brother på nätet och onanera. Ja, du inte gör något dumt nu. Onanera var det skadat någon, Bjarte. Nej. Jag tänkte på Big Brother är kombinerat med en laddad pistol. En jävla trevlig kille, Bjarte. Na, Vietnam. Deppa en kuk är något vi alla kan. Ja, ta vara på dig själv nu, Sudde. Ten hot! Ja, jag är kapten. Jag ringer dig till veckan och frågar om en massa skit. Ja, gör det du. Ha det!